Motown här. Med Diana Ross, I'm coming out. Vilken fullt träff den här LPn blev. I'm coming out. Och ja, vad var det de andra låtarna heter? Upside Down. Kanske ni minns och My Old Piano, som också var en storhet. Okej, Diana, där gjorde du bra. Radio Atlantic. 12 miles from the coast of Europe. This is Atlantis Music in 74. More music power. Big 312 with Jet. Wow, det där var när radio verkligen var bra. På 74 Radio Atlantis, en offshore-station. En station som sänder alltså från ett fartyg i Nordsjön. Och det där glömmer vi aldrig, nej. Oh, let's go! Ja, let's go säger Betty Wright som också var med i 74 med en låt som heter Where is the Love? Och den spelades säkert på någon offshore-station, det är jag säker på. Where is the Love? Nu sen Caroline har stuckit iväg. Betty Wright, it's up to you. Where is the love?